Vad innebär typ snacka skit, ja? Ja, yeah, det blir bra. Det blir bra det. Får vi se. Men nu är det havre mot till. Min prediction är att havre kommer spränga till. Vad får du säga det? För att... Hur är stämningen? Jo, det går bra. Ja, det... Tim gör lite... Det är rätt så trevligt här. Vi har mycket större än vad vi hade förra covid. Och det är trevligt. Oj, oj, oj. Vi får se. Jag vet inte så mycket om bebis, så jag får bara reagera på saker och ting som jag tycker ser coolt ut eller något sånt där. Men det där kan säga O. Viking, han kör ju gin. Yeah, ja, precis. Det är ispojken. Det vet man. Den fina killen. Den vet man sedan tidigare. Han spelat honom väldigt, väldigt mycket. Den har man sett sedan förut, den har man sett i action. Nine, hon kan jag inte så himla mycket om. Hon slåss med element. Typ. Hon är typ en... extrem, hon har typ jättemycket grejer hon kan göra, för det är typ beroende på, man kan se längst ner, det står typ stock och massa grejer. Det är typ beroende på vad hon har för element och massa sådana grejer. Det är, ja, hon är galen gubbe. Ja, det är mycket galet typ är det. Så Tim gör i alla fall någonting. Anti-air or something. Eller air-to-air som man säger. Åh, oh, det här kan bli... Ah, okej, han har börjat. Han blockade. Wow. God. Det är mycket möjligt att han är död. Yeah. Gin är i... Ja, jag glömde bort vad det heter. Ja, det är det där. Någonting med overflow. Det, känns att det blinkar rosa uppe till höger. Vi har snabbt. Vi gör mer damage. Alltid. Damn. Som en sån här sista livsgrej. Eller... Nej. Det är mer en gin-sak, eller? Det är andra parametrar som styr den. Nej, det är... Alla har den. Men... Ah, okej. Okay. Okay. Som sagt, vi vet inte, men det blir bra. Jo. Har vi startat en kombo? Oh, grab. Nu börjar grab. Oh god. Du var inte här förra gamet, men jag vet inte om du kollade. Nej, jag såg inte vad som hände. Har vi gjort otroligt många grabs. Riktigt redigt med grabs. Oh! Oj. Det var nice. Vilken catch! Yeah, oh, han var lite sen med det spelet. Han får in sin grab ändå. Ja, oh, jävlar. Det... Man ser vem som är dominant i den här matchen just nu. Då drar jag iväg på min första match. Ha så kul, chatt. Ja, det har vi. Jag vet inte. Vi får leta. Okej. Okay. Nu blev jag ensam här igen. Hur går det? Oj. Tim har lyckats göra lite grejer, men det är för sent. Okej. Okay. Yeah. Yeah, yeah. Fist bump. Dart. 2-0.